kommer inte jag, för er som inte visste. Medlemsen i Pantrarna sen i november 2011. Och jag ska hålla ett litet tal här. Så jag hoppas ni lyssnar och gör er uppmärksamma. För vi ser byggnader som är fula och mörkliga. Vi ser folk bli rekryterade till olika gäng. Vi ser hur fienderna ökar. Vi ser hur folket krigar med varandra. Vi ser hur folk förlorar sitt liv. Vi ser det ni undviker att se. Vi använder våra ögon, något ni inte gör. Det är här det händer. Välkommen till orten där inte gränser. Där ni placerade våra föräldrar med 1000 andra invandrare. Där ni la ner fritidsgårdar, där ni skärde ner på skolor. Där ni glömde att hitta en extra gång. Där ni glömde att satsa på. Där ni placerade ut poliser för att hälsa mot ungdomarna. Där ni lät poliserna använda sin makt, för ni visste att ungdomarna inte kunde lagarna. Kom så ska vi prata med de fyra ögon. Kom så ska jag visa. Och kom så ska jag ifrågasätta. Tillsammans med politikerna skapar vi länderna. Vi smutskastar och skriver det som låter bra i era öron. Vi skapar segregation i orten. Vi förstör gemenskapen. Vi skapar det otrygga. Det är jag som tjej måste vaxa min rygg så fort jag är ensam. Jag lyfter mitt huvud och kollar mot folket framför mig. Jag är inte ensam nu. Jag har gatutruppen med mig. Vi är enade idag. Och jag tittar åt sidan. Du står bredvid mig. Du tittar och ler som du har bäst på att göra. Du kollar på folket och skrattar. Du blir smårörd i ansiktet. Du förstår inte förrän nu att vi bor i ditt rörelse. Du var en god människa. En människa som förtjänar rättvisan. Dyr en ösmå du vida i frid. Inshallah, du har det bra i paradis.